Eskil Erlandsson, du har varit landsbygdsminister nu i ett par månader. Och till årsskiftet så byter även jordbruksdepartementet namn och blir landsbygdsdepartementet. Varför byter det namn? Ja, och vi vill ju se tillväxt i hela landet. Och vi sysslar med de viktiga jordbruksfrågorna på vårt departement. Men därtill så finns det många andra frågor som är viktiga för att vi ska få tillväxt och utveckling i hela landet. Vad innebär det här namnbytet rent konkret? Ja, rent konkret så innebär det ju att vi fortsätter att syssla med de frågor som vi har sysslat med under alla de 110 åren, men därtill lägger arbetet med landsbygdsstrategin som vi då övertar ifrån näringsdepartementet som så här långt har haft huvudansvar för den delen. Du har som sagt varit landsbygdsminister ett tag nu. Vad tycker du att skillnaden är jämfört med att vara jordbruksminister? Skillnaden är att namnet tycker jag bättre speglar alla de viktiga frågor som vi håller på med på vårt departement. Vi håller på med de viktiga jordbruksfrågorna, men därtill så håller vi på med till exempel skog och skogsfrågor och djur och de problematik och möjligheter som finns runt djur och djurhållning. Och det speglas tycker jag något bättre i det nya namnet. Och slutligen, kan du nämna några särskilda politiska prioriteringar bland Landsbygdsdepartementets frågor framöver? Ja, vi har ju några frågor som jag tycker vi har lyckats väldigt väl med och de ska vi självklart fortsätta med. Ett sånt exempel är Matlandet Sverige. Tycker vi ska syssla med skogen och möjligheterna som finns runt jobb och tillväxt runt skogen, men också alla de möjligheter som finns rent allmänt på den svenska landsbygden. Den är stor och har många möjligheter och de möjligheterna ska vi ta tillvara på så att vi får jobb och utveckling och tillväxt i hela Sverige.